Ah, jag fick en chock. Jag trodde ju att det var något fel på Nordeas hemsida. för Det brukar ju vara det ibland, att det står att det, de inte kan visa ja, kontorna. så att Jag trodde att det var något fel, men det var det ju inte. De hade tömt alla mina konton. När Martin Bodén, som driver en bilverkstad utanför Nykvarn loggade in på sin bank i september förra året upptäckte han att det saknades nästan 600 000 kronor. Hans dotter hade gjort ett köp på en bluffsida och efteråt kom ett meddelande upp om att han behövde betala frakten. Och med bankkort och bankdosa betalade Martin. Efter köpet kom bedragare över hans bank och personuppgifter. De har skapat två nya bank på mig för att kunna göra alla de här sakerna. Och så har de ändrat telefonnummer på banken, mejladress och personlig kod. På Nordeas hemsida stod det tidigare att banken hade en överföringsgräns på 250 000 kronor per dag. Men banken har nu ändrat formuleringen till att gränsen är individuell. Vill en kund ändra sin beloppsgräns behöver personen ringa banken och kunna legitimera sig med bland annat mobilt bank-id. I Martins fall ska bedragaren ha ringt till banken och sagt att ett bilköp ska göras. Och Eftersom nytt bank-id hade skapats kunde personen legitimera sig som Martin och Nordea överförde pengarna till konton i andra banker. Det borde lysa en röd lampa någonstans att någon försöker föra över nästan 600 000 på ett bröde. TV4 Nyheterna har kontaktat Nordea för att få svar på hur banken jobbar med att förhindra bedrägerier. Men banken ställer inte upp på intervju. Martin har polisanmält bedrägeriet och förundersökning pågår. Polisen känner till tillvägagångssättet det är inte ovanligt att bedragare kan lura till sig person och inloggningsuppgifter till internetbanken och därigenom få tillgång till offrens alla konton och kan skapa nytt bank-id, enligt polisen. Nordea har avslutat Martins ärende och merparten av pengarna har han inte fått tillbaka. Men 200 000 gick att rädda, enligt banken. Jag hade beställt solceller för... Den här elpriserna som är nu så hade man velat ha lite solceller men det får ligga på is just nu.